jobba. Det ska bli kul. Ska det bli roligt? Ja. Mm. Jag undrar vad de hittar på här idag. Jag tror det blir jättekul. Jag tror att de kommer skratta jättemycket. Tänk på att det här är ett genrep. Ha kul, ut och leverera, bjud på själva. De flesta som är här, de är för att se er liksom. Så händer det, liksom blir någonting.